Just i det här specifika fallet så var det ju som sagt ingenting som var fult. Men jag tror att man också skulle kunna stävja en hel del farlig gränsfall till tuff körning genom att svartflagga ibland. Anders! Anders! Ja. Du somnar. Nej. Jo. Jag går och lägger mig. Ja, det här får vi inte klippa bort, det här är kul. Det lät som du var så här. Jag såg så här framför mig, så här riddar, vad heter det? Typ så här, ja men du vet så här, klosterboende. Du stod där uppe i ett fönster och så var Anders. Och jag var så här, ja, men eller dig. Så här, Anders. Och jag var, åh jävlar. Jag höll på så här. Jag dör.